Och vi är på väg till vårt första årsspel. Klockan är precis lite efter 4. Vi ska möta upp Alf Palin som ska ta oss till platsen. Vi har väntat en halvtimme nu. Vi har inte sett... Vi ser några i tallarna där borta. Häftigt. De har precis landat, alla orrarna, och vi ser ingen höna, bara tuppar. Så det är bara en massa män som bråkar där ute, men det är så härligt att se. Ja, om några veckor kommer hönorna i slutet på våren och para sig med tupparna. Orren är en stamfågel. Den bor här året om och bäddar ner sig i snön för att hålla sig varm. Vad har vi gjort nu då, Alf? Ja, nu har vi upplevt ett årsspel. Ja. Och vi fick vänta lite länge innan de kom. Och när det började ljusna så kunde vi se en 4-5 stycken sitta i tallarna runt omkring här. Och sen då så helt plötsligt så började de röra på sig. Och nästan som samtidigt som på ett givet tecken så damp de ner framför oss. Och så småningom kom de igång med spelet och fightades lite grann. Vi räknade in 17 stycken som mest. Men tyvärr ingen höna. Och... det kommer längre fram. Och det var kul att se dem på snön så här och få kontrasten med de svarta och vita tupparna med svarta tupparna med vita stjärtarna ut mot den vita snön. Mm. Men vi kommer att åka tillbaka. Vi kommer att göra flera besök här. Det var en härlig upplevelse. Wow. Ja. Ja. Ja, så nu har vi varit och sett. Ja, det.